I curling har skippen en upphöjd status. I grunden kommer det från Kanada och har sedan följt med sporten över tid. När vi tog oss till Karlstad och stämde träff med lag Niklas Edin utan Niklas själv. Lite som att träffa arvingarna utan Kasper Janebrink. Vilka är det egentligen som ingår i lag Edin förutom Edin själv då? Det är ofta Niklas som ropar så här, Niklas, vi vill ha dig. Och så bara, fast ja, han kommer inte hinna med er alla, så Kristoffer eller Rasmus eller Oskar är tillgängliga också, så ni kan hugga någon av dem. För oss är det ganska skönt då. Vi andra tre är lite försiktiga bakgrundsfigurer, vi vill inte ha så mycket uppmärksamhet vanligtvis ändå. Det är okej för min del. Vi har alla varit skippar förut i våra egna lag innan vi spelar här, så att slänger vi ju bra ifrån oss och vinner så är jag nöjd. Det är rätt skönt. Glida runt lite i bakgrunden bara. Kan det vara det ibland? Ja, men det är skönt att vara lite under radarn. Bara glida runt och med och vinna istället bara. Är det så att Niklas gillar det också lite grann, eller vad tror du? Jo, men lite smygammel med att han gillar också. Men det är väl så med alla. Alla gillar väl någon typ av bekräftelse, så det är väl inget konstigt. Så även om man egentligen vill vara lite i bakgrunden, så är det ju alltid kul att höra att man har gjort någonting bra. Så absolut, det gillar han. Laget består av 4 spelare, där de 3 första ofta benämns med nummer. Kristoffer Sundgren, 31 år från Sveg, är lagets etta. Och det är han som inleder varje omgång. Ja, egentligen när du sätter upp omgångarna. Den taktiska delen börjar redan där. Har jag en dålig start så ser det mycket sämre ut. Och vi behöver jaga i omgången för att försöka ta ikapp det. Så det märks tydligt, en taktiskt viktig position, även om det... Ska inte sticka under stol. Det är inte de svåraste slagen jag behöver göra. Det som är svårt är att repetera hela tiden och hålla fokus. Just för att det ska vara... Jag ska ligga på över 90% för att göra en bra match. Och det kan krävas en miss är under 90, och så ligger vi lite dåligt en omgång och så kanske vi tappar 3-4. Det kommer jag aldrig få avgöra en OS-final till exempel. Men jag är med på resan då. Och folk märker vilken skillnad det gör om en etta i ett lag spelar dåligt. För då är det alltid jagad, du får inga billiga poäng med det. Sen så har jag ingen power i benen, så jag skulle inte passa på någon annan position egentligen. Även om jag skulle vilja det. Rasmus Brano, 28 år från Solna, är lagets tvåa och spelar lagets tredje och fjärde sten. Som min roll i laget rent personligt så är det väl att jag medlar ganska mycket mellan Niklas och de andra två under match, och min roll som tvåa rent spelmässigt är ju mycket sätta upp omgången. Spelar jag dåligt då får ofta Oskar som trea då spela defensiva slag, och spelar jag bra så får vi ofta fortsätta gå på offensiven, så att det är väl en ganska viktig position på det sättet att speciellt när man ligger under en match så spelar jag dåligt då, så försvinner chanserna rätt snabbt. Oskar Eriksson, 30 år från Karlstad, är trea och nu ska omgången avgöras. Jag är tredje spelare i laget. Då är det väl lite sista setupen inför för 4 skipper som Niklas spelar då. Skapa läget för han att generera poäng om vi har hammaren, sista sten alltså i omgången. Eller ja, se till att ta oss ur trubbel om Kristoffer och Rasmus har satt oss i trubbel. Så det är väl lite min roll, och lite förmedlare emellan lagdelarna. För jag är ju även sopare på de 4 första stenarna. Sen spelar mina 2 och sen står jag i boet och skippar när Niklas lägger sina. Så det är väl lite förmedla känsla, kanske hur isen är, vad jag tycker, och lite kommunikation så mellan de 2 lagdelarna om man skulle dela upp laget i 2 delar.